Hallå, välkomna till kanalen och för er som är nya, välkomna. Jag heter Tommy. Häromdagen var jag ute och hade tänkt fånga lite ljud med nya Zoom-mikrofonen. Men på grund av vädret så var det bara ett ljud. Och det var forsande vatten. Men jag ska visa vad jag kan använda de här till. Det ska jag använda ljudet som där då, som forsande vatten, om jag filmar ett ställe där det är forsande vatten. Men jag kan även ta in det här i ett program som heter Cakewalk och en plugin som heter Isotope Iris. Så att vi börjar med att ta in den filen här. Öppna där och sen går vi till vad ni har någonstans. Där har jag nog lagt den. Video, zoom, forsande vatten. Och vi tar upp den där till C4, så blir det nog rätt. Ja, så låter det då. Kan dra upp volymen lite på den också. Men först ska vi göra så här. Vi ska öppna konsolen. Nej, nu klickar jag fel. Öppna konsolen, så. Och sen ska vi gå till FX och lägga in Restream. Så jag får ut ljudet direkt ut i OBS Studio. Så har jag inte hittat något annat sätt att få ut ljudet från Cakewalk direkt till OBS Studio än sådär. Så att det får bli så. Så öppnar vi Iris igen. Så. Nu kommer ljudet där. Jag får ursäkta om det låter lite konstigt. Jag är lite rasslig i halsen. Ja. Men för att göra något andra ljud av det här så kan man göra så här. I Iris då. Ta penseln där. Sen tror jag här blir nog ganska bra i den här höjden. Gör en punkt där. Sen gör vi en punkt där. En punkt där. En punkt där. Den där. Sådär, jag ska försöka göra något typ av fågelläte till exempel, skulle man kunna säga. Så nu när jag trycker ner tangenten här, någon utav dem, så kommer man bara spela de där sex punkterna där. Det där är alltså bara en liten del utav det som jag spelat in då i ljudspåret som han. De ligger ju på olika frekvenser, alla de där ljuden då. Men ska nog ha ett litet reverb kanske. Ja, där hör ni. Det gick lite väl fort där. Då får jag gå hit och göra en Radius RT. Så. Nu håller den samma hastighet över hela tangentbordet. Men jag vill ha in ett litet reverb där, så jag kör med Raum. Och jag har ingen speciell inställning för just det här ljudet på Raum, så att vi kör på den standardinställningen där. Det blir bra det. Så öppnar vi Iris igen. Sen klickar vi in där så den slipper försvinna varje gång jag ska göra någonting. Det här kan man göra med den då. Kan vi delita den där och sen kan vi gå. Det gjorde han inte. Varför gjorde han inte det för? Jo, men de ligger kvar av någon anledning, de där prickarna. Skumt. Vi kan göra en sån här grej. Och delita vi den där. Nej, det gick inte att göra så. Får göra där. Det är fortfarande samma ljud här. Vi kan även använda en sån här grej.
Och bara spela in där. Och vi kan göra så här. Bara lite hiphop. Med ett trollspö som det kallas. Kan vi reversera den där? Man kan göra lite allt möjligt roligt med sådana här ljud som du då helt enkelt bara lätt och enkelt plockar upp med en vanlig fältmikrofon. Då. I det här fallet Zoom modell nummer 2, då, H1N. Det finns tre modeller. Det finns den som jag pratar i här just nu och sen finns det den här och sen finns det en nyare modell som ingår i en lineup som heter Essential. Den har 32-bitars inspelning så det kanske är folk som vill hellre ha en sån då. Men det här räcker gott och väl för mig. Och ljudet låter bra som ni ser. Eller som ni hör rättare sagt. Sen finns det även den här modellen. Lasso. Betyder att jag kan göra en sån där. Och lite konstiga. Så provar vi hur det låter. Man kan göra roliga ljud med näst stort sett vad som helst. Isotope Iris då. Ja, den finns ju inte att ladda ner längre. Jag hade tur att jag hann få tag i den då. När de hade någon speciell deal på den. De som har den kan ju fortfarande ladda ner den via Isotopes portalen. Och även... vad heter det? Tillhörande ljud och sånt där då. Men det finns ju säkert andra plugins som gör samma sak där ute så att det är bara att leta. Men ja, nu vet ni vad jag ska använda ljuden till som jag plockar upp med mikrofonen. Och självklart kommer ju även de riktiga ljuden då användas. I det här fallet vattenfaller då. Om man är ute och filmar som sagt med vattenfall och forsande vatten eller överhuvudtaget sådär. Då är det bra att ha de här ljuden. Nu vart jag sådär konstigt i hallen så nu är det bäst jag är tyst och tacka för mig idag. Vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade.